svår ut. Ha handen i håret. Natten blir dag. Med Trädgården Fredag. Vad säger du, Peg? Paulina på svenska. Det trodde jag aldrig. Men jag älskar det. Jag tror att vi är inne på något här. Men jag kände att din energi var inte på 100%. Och det är det vi är vana vid att se. Vi älskar ju din, alltså det är ju solstråle. Jag vill ha mer av dig. Men du kändes lite osäker ikväll. Och det tyckte jag var lite jobbigt. Nej, men jag måste hålla med, Peg. Jag tycker att det börjar väldigt bra. Alltså, din största styrka är faktiskt ditt ID. Och det är ingen annan som kan göra det. Men du tappar energi mitt i. Så att, men det är okej. Okay. Du vet, så här, som helhet är du en 10 av 10. Jag vill ge dig en utmaning om du går vidare. Glöm inte bort att du har det här Latin flavor. Få in det. Ja, nu grattis för 1000 på avslag. Jag börjar där rakt om. Så här är det. Du är den latinska kameleonten på något sätt. Du sjunger massa olika slags genrer och du gör allting med finkänslighet. Energin kan ju vara så här, men det kan man ha i olika genrer. Du nämnde ju också i VB att svenska är inte riktigt min grej. Men du är ett stort problem. Och det är att, här kommer problemet, det är att du kan så många genrer. Men det fina i kråksången är att det finns skivbolagsfolk och musikproducenter som har så mycket att välja mellan. Så till slut kommer någonting fantastiskt komma ut av dig. Så är det. Hoppas för det. Det är ju mångsidigt, det har vi ju sett. Men du ska inte forcera perfektion. Du ska vara naturlig hela vägen. Det är mycket uttryck i ett litet paket. Du ska inte hålla känslorna i styr för mycket, utan då blir det magi när du släpper ut dem. Jag tror till och med, ja, inte bara publiken, utan tittarna ser det också genom kameran. Jag förstår. Grymt. Okay.